Robert. Ja, hej, mitt namn är Johan. Ja, vem är? Ja, mitt namn är Johan. Och jag hörde just på YouTube du hade haft ett samtal med en Fredrik från Kungsbacka. Ja, just det. Ja. Och du kallade honom för rasist och fascist och sådär. Ja, just det. För det var ju ganska tydligt. För du kan se det själv på YouTube. De lägger ju upp att det har varit väldigt mycket... Ja, det har varit väldigt mycket incidenter och våldtäkter på dina boende. Och sen säger du att den som påstår det är rasist. Ja, det är ju sjukt. Jag har inte varit någon våldtäkt från småhåll. Jag har inga mående där nere. Okej, men det har stått i Expressen, det har stått i Aftonbladet, det har stått på Fria Tider, det har stått på Ja, men det är inte mina anläggningar. Ja, det står att det är dina anläggningar. Ja, visst, jag vet det. Det är Svenska Dagbladet som sätter ut den. Okej, så det pågår en kampanj mot dig? Ja, visst, men det får jag gärna göra. Jag kommer ju... Okej, så det har inte hänt... Det har inte hänt någonting på dina anläggningar? Jo, det har gjort, alltså. Visst, jag gjort det, men inte en allvarlig grej. Okej. Men sen säger du att svenskar är dåliga på att jobba. Var har du fått det ifrån? Ja, de är från Arbetsförmedlingen och Arbetsförmedlingen. Vilka skulle vara bättre då? Är araber bättre eller? Ja, jag har invandrare från mina ställen. Jag har resa ut för det. Vilka invandrare då? Det är inte svenska. Det är inte svenska. Vilka invandrare jobbar bättre? Är det muslimer? Ja, de jag har. Jag kan inte bedöma alla. Och var är de från? Ja, jag har 80% anställd på en anläggning. Nej, jag vet inte det. Jag gillar inte det. Det tycker jag är. Vilka, är det somalier som jobbar bättre än svenskar? Ja, jag har blandat. Okej, men du kan säga att somalier jobbar bättre än svenskar? Ja, det har jag ju faktiskt. Okej. Och chilenare jobbar bättre än svenskar? Det var jag ju faktiskt. Afghaner, jobbar de bättre än svenskar? Vad sa du? Jobbar afghaner bättre än svenskar? Det vet jag inte. Jag är inte så många. Ja, men du säger ju att svenskar jobbar dåligt. Ja, men jag säger, kom hit. Sen får du komma upp. Jag skiter i vad du säger. Ja, men du säger att svenskar jobbar dåligt. Då måste du förklara vilka som jobbar bättre.